Är det mot på Sveavägen? Personligen är jag ganska övertygad om att det var han som tog livet av Palme. Varför skulle en liten rövare från gatan skjuta Olof Palme? Klockrätt. De har tagit rätt man. Det var min absolut första ingivelse. Det fanns inga motiv för honom att göra det. Och det var inget impulsmord heller. Jag vet inte. För mig är det en gåta. Varför skulle jag vara här? Tala om. Inte ett svar. Finns inte ett svar. För jag har inget parti och jag har inte mördat här. Varför skulle jag göra det? Maj 1945 på Kungsgatan. Äntligen fred i världen och Roland Pettersson, tjänsteman i Stockholm, gifter sig med Inga från Bollnäs. Två år senare får de en son och flyttar till en trerummare, ett stenkast från Råsunda fotbollsstadion i Solna. Deras enda son Christer, här 5 år, växer upp i ett blomstrande efterkrigssverige. Han hade den bästa tänkbara miljö att växa upp i. En pappa som var väl etablerad, minst socialgrupp 2, kanske närmar sig ett välfungerande miljö runt omkring. En välbeställd familj som växer. Christer får småsyskon. Men hemma på Östervägen står det inte rätt till. Christer är inte som andra barn. Ja, det började ju hemma i hans föräldrars bostad. Det var där hans föräldrarna hade gäster och så där. Då passade han på och tog gästerna, så framförallt damernas bästa handväska, och tömde den. Och det blev ju ett himla driv, som han sa själv, när tanterna skulle gå hem på kvällen, och då hade de ingen handväska och inga pengar kvar. Jag hade bara en tanke, denna 8-åriga pojke alltså. Att när farbror Gunnar har somnat, han heter farbror Gunnar, då ska jag stjäla pengar av honom. Denna 8-åring alltså utför detta moment alltså. Han väntar tills han förstår att alla under taket har somnat alltså. Ung som gammal. Det låter som du talar om. Sen kryper han ut ur sitt eget rum. Kryper in och har bara den där farbror Gunnar. Han la nämligen sina byxor i press under madrassen och hade alltså, vi säger, plånboksfickan ungefär en decimeter från örat. Men denna 8-åring alltså i skepnad av mig idag, Christer Pettersson, han kryper och utför denna stöld och kryper tillbaka. Psykiatern Sten Levander träffar Christer Pettersson många gånger och hans bild är klar. Christer Pettersson lider av Tourettes syndrom. Tourette är en neuropsykiatrisk sjukdom som innehåller så kallade tics. Och ticsen är, om man ska ha Tourette, vokala, det vill säga man gör ljud ifrån sig. Och i hans fall så var tvångshandlingen att stjäla, snatta och stjäla, gärna från sådana som han var bekant med eller kände väl. Och det var ju då ännu mer omoraliskt, kan man säga. Mängder av plånböcker försvinner från släkt och kamrater. Samtidigt som Christer Pettersson flyter igenom skolan som en i mängden. Ja, han var ju rätt söt då. Såg ju trevlig ut. Och välkammad och fin. Ja, så någon gång så tyckte jag väl att han var lite extra rar. Och då skrev man i lappar, för det gjorde man ju hela tiden. Då. Skrev om man hade chans, och så lämnade man den där lappen och så fick man svar då. Och det gjorde jag faktiskt en gång på Christer Pettersson, och då fick jag faktiskt ja till svar. Det kommer jag ihåg. Annars så tyckte jag nog om en pojke som heter Björn under alla år där. Så.
Han var ju snarare åt det hållet att han var lite lågmäld än att han var... Ja, kanske gick ut och slogs på skolgården liksom, va? Men i ett annars bra betyg får Christer Pettersson B i uppförande och han blir hämtad av polis i skolan på grund av försvunna plånböcker. Föräldrarna försöker sig på en lösning. De skickar Christer till en lantbrukarfamilj i Skåne på sommarlovet. Hans mamma Inga inser att Skånesomrarna gör gott för Christer som verkar mindre rastlös. Och det var väl också en av de anledningar varför hans mamma tog med honom till vår teater. Antagligen hade hon hört att där kan man få kanalisera lite av sin energi och sin berättarbegåvning. För någonting sånt fanns det naturligtvis hos honom. Dramatens skådespelerskan Irene Lind minns 14-åringen som börjar i den redan sammansvetsade gruppen. Jag minns att Christer var väldigt bra. Han var säkert väldigt road av att spela teater. Alltså på något sätt så var det rätt för honom. Och han var schysst att jobba med, vill jag minnas. Christer gör intryck och får en huvudroll, Leonardo i Lorcas pjäs Blodsbröllop. Lovorden är många över hans insats. En teaterlärare tycker att han är helt enastående. Han har aldrig sett en bättre rolltolkning av den rollen han hade i Blodsbröllop. Den var helt fantastisk. Där Dramaten och alltihopa, nej, han var bäst. Men däremot vet jag också att det var ju lite problem med under repetitionerna och så vidare med det här. Och när Christer skulle vara med på föreställningar för att han började smita undan. Och vår duktiga teaterfröken, hon ville ju ha med honom för det här var ju repeterat och så vidare. Och nu skulle bli föreställning. Så att jag vet att hon var nere på centralen för hon hade väl fått hum om att det var det kanske där han höll till. Problemen tilltar. Christer har fyllt 15 år och börjar bråka om en cigarett utanför porten på Östervägen. Han får ett slag i huvudet och hamnar på sjukhus. Hjärnskakningen leder till epilepsi. Så utöver Tourettes syndrom drabbas nu Christer Pettersson av ytterligare en diagnos. Han hade en olycklig kombination av svagheter som... Hade han bara sluppit en av dem där så hade han kanske blivit just Sveriges finaste manliga skådespelare. Christer håller till på centralstationen i Stockholm och dricker mer och mer. Myndigheterna griper in och han får en övervakare. Vid 17 års ålder får han en ny chans. Övervakaren och föräldrarna ser till att han får gå en provmånad på den ansedda teaterskolan Kalle Flygare. Men det var ingen slafs eller slarver så där. Det var en viss klädkod med klubbkavaj och tabbskjortor och han var prydlig. Men däremot han var lite kort i humöret på något vis. Ja, jag har för mig att han var väldigt impulsiv och hade lätt att brusa upp. Och det var väl också en av anledningarna varför han fick avsluta sin skolgång där. Och det i sin tur måste ju ha lett till en destruktiv känsla hos honom. Att han misslyckades. Sen går spiralen snabbt nedåt. Han börjar vara borta hela nätter. Han driver runt, testar olika droger, super och själ. Han tar sin pappas bil och totalkvaddar den. Christer hamnar på ungdomsfängelse.
Granne till pappa Roland Petterssons arbetsplats Berntssons rör i Solna ligger fotografen Bo Vangårds filmbolag. Han kom på rekommendation från pappa som var kamrer i lokalen bredvid. Och pappan kom in en dag och sa att jag har en grabb som har lite problem. Han sitter på en ungdomsvårdsskola. Om han får ett intyg som visar att han, han har en anställning, då kommer han ut. Du behöver inte alls ge honom något jobb. Men Christer får jobbet på produktionsbolaget. Och här har han en filmroll som mopedförare. Det tog inte så lång stund innan det började hända lite konstiga saker. Det försvann saker, det försvann bandspelare. Så jag anmälde det som stöld, jag hade inga misstankar. Och sen en dag ringde banken och sa att vi har fått in en check här som vi vill att du tittar lite extra på. Och så kom den där checken och det var skrivet Bo Vangård men med väldigt konstig bakåtlutad handstil. Som jag inte har, men som jag kände igen. Så jag bad Christer komma in och sa, Christer, är det så att du olyckligtvis har tagit en check för mig? Och då blev han alldeles upprörd. Han sa, skulle jag efter allt vad du har gjort för mig göra en sån sak, och så tror verkligen det? Nej, så jag har svårt att föreställa mig det, men vad säger du om den här? Ja, så han, den låg här och jag tog den. Så när han blev överbevisad så gav han det direkt. Efter ett par veckor hos Bo Vangård rycker Christer in. Han blir uttagen till en underbefälsutbildning på I-21 i Sollefteå. Christer Pettersson, han var en kommandosoldat. Absolut, han skulle platsa i marinkåren i USA utan vidare. Det är sommar 1968 och Christer Pettersson blir uttagen till en underbefälsutbildning på I-21 i Sollefteå. 16 Stockholmskillar lever tillsammans på samma lucka. Anders Lundin är en av dem. Ja, när man är 16 personer så killar då, i jämförbar ålder så ska man ju etablera någon slags hackordning. Och en del har en låg profil, men han hade en ganska hög profil. Han var en ganska stark karaktär. Ja, alltså han tog plats och han var verbal, han hördes. Man utvecklar ett snack, en jargong, skämt. Snacket går hela tiden och han pratar mycket. Han sattes också i respekt. Det fanns tillfällen när han blev provocerad och arg. Och då blev han som förbytt. Alltså han blev svart i ögonen och som ett åskmoln. En speciell incident glömmer inte rekryterna på I-21. På en övning i regnväder vägrar Christer att sätta på sig sin regnrock som han prydligt rullat ihop. Han blir ändå tvingad av befälet, men allt får en oväntad vändning, minns Viking Holm som är med vid övningen. Och precis när vi ska gå hem så säger han till befälet, min vän, nu vill jag prata med dig. Och då tar han befälet avsides ungefär en 30-40 meter bakom oss. Jag vänder på huvudet och tittar för att se hur han spänner blicken i honom. Det är riktigt glöder i ögonen. Och uppenbarligen så hotar han befälet ganska rejält. För att när vi sen går hem så törs befälet inte komma gruppen närmare än cirka 40 meter. Så rädd var han. Alltså han var ju kommandosoldaten och allt rackartyg han gjorde på I-21 gjorde han ju alltid själv. Han hade aldrig någon med sig. Det var mycket därför han alltid klarade sig. Det var aldrig någon som kunde tjalla på honom.
Och han var ju en mästare på att hålla färg. Han blånekade ju till allt. Jag vet vid ett tillfälle han hade stulit en bil och det förnekade han in i det sista. Det kunde han aldrig erkänna, men